inte svarta hålet. Pish och inte bra ifrån. Ja, hallå? Det är så att vi har tagit emot ett meddelande från patrullskepp 7. Håll i boll in i Kenny Starfighter. Jag har kört fast. Jag är inne i svarta hålet av misstag. Det är som en centrifug. Det är jätteroligt. Det kommer ta tag att komma ut härifrån. 25 mars, hur känns det? Vad gör ni annars då? Mycket på kontoret eller?